Kapitel 1 av Walters äventyr av Zacharias Topelius. Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är allmän egendom. För mer information eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Månsbro, Helsingfors, Finland. Walters äventyr av Zacharias Topelius. Walters första äventyr, om Walters hem samt om Lunkentus och den randiga kjolen. Ett stycke från vägen är en gård som heter Hemgård. Kanske minns du de två vackra rönnarna vid det rödfärgade planket och brunnen med den höga hinken och trädgården med de sköna krusbärsbuskarna som alltid först blir gröna om våren och fram på sommaren hänger ända till marken med sina präktiga bär. Bakom trädgården är en hage med höga aspar som susar för morgonvinden. Bakom hagen är vägen, bakom vägen är skogen, bakom skogen är vida världen. Men på andra sidan om gården är sjön, och på andra sidan om sjön är byn, och runt omkring skiftar ängar och åkrar, ibland gula och ibland gröna. Där i det lilla nätta huset med de vita fönsterposterna, den prydliga farstukvisten och den snygga trappan, som alltid är beströdd med fint hackat enris, bor goda, arbetsamma och ordentliga människor. Där bor Walters föräldrar, bror Fredrik, syster Lotta, gamla Lena och Jonas och Karo och Bravo och Putte och Murre och Kukeliku. Karo bor i hundkojan, Bravo bor i stalle, Putte bor mest i drängkammaren, Murre bor lite här, lite där och Kukeliku bor i hönshuset. Det är hans kungarike. Walter är 6 år gammal. Han ska snart börja sin skola. Läsa kan han inte ännu, men han kan mycket annat. Han kan hoppa kråka, stå på huvudet, stupa kullerbytta, draga fingerkrok, taga lyra, hoppa brede, slå trissa, mäta mört, åka kälke, kasta snöboll, härma tuppen, rida käpphäst, äta smörgås och dricka kärnmjölk. Han kan gå snett på stövlarna, riva sönder byxorna, slita hål på armbågen, snyta sig med fingrarna, slå sönder tallrikar, kasta bollen genom fönsterrutan, rita gubbar på angelägna papper, draga snöret av spinnrocken, trampa ned kryddgårdssängarna, äta sig sjuk av stickelbär och bli frisk av en risbastu. Förresten har han ett gott hjärta, men dåligt minne att komma ihåg pappas och mammas förmaningar, och därför råkar han ut för många äventyr. Du ska få höra. En vacker sommarmorgon, när Walter vaknade, satt hans mamma på sängkanten och kysste honom och sa till honom: "Idag är den 20 juli. Gud välsigne dig, kära barn." Med detsamma kom också pappa och kysste honom, och syskonen vore redan klädda, och Lena och Jonas syntes i dörren, och alla såg så glada och menande ut, och Kara viftade på svansen så som han brukade, och Jösse Putte skuttade förbi sängen, och Bravo gnäggade på gården, och Kukeliku höll tal där borta vid trädgårdsplanket. Det var beständigt samma tal, det var ingen variation, men det lät mycket viktigt, och det var huvudsaken. Walter gned smått förlägen sömnen ur ögonen och småskrattade för sig själv. Han visste nog vad allt detta betydde. Det var hans 6:e födelsedag. I ett huj var han uppe och ville söka sina kläder, som han kastat ifrån sig var det föll sig om kvällen förut. Till vår gode Walter var en stor slarv, så lite han var. Och där hjälpte inga förmaningar att han borde lägga det ena och andra ordentligt på stolen. Men idag slapp han alla bannor, och hans mamma räckte åt honom spritt nya sommarkläder. Grå tröja, byxor och väst. Det var något märkvärdigt att gå klädd i väst. Till och med skjortan låg ny och finstruken på stolkanten. Strumporna hängde alldeles nya på stolkarmen. Och de små stövlarna, som varit så gyttiga kvällen förut, stod högtidligt blankade in vid sängen. Nu gick det som en dans att bliva putsad och fin. Och det enda besynnerliga var att Walter i brådskan trädde högra stövlen på vänstra foten. Men det var inte så noga. Det gick ändå för sig. Det var orätt, men ingen synd. Ute i salen var ett födelsedagsbord med blommor och kransar, en kringla och ett skepp med master, segel, bokspröt och riktig tackling. Det hade Jonas länge arbetat på, han som förr varit sjöman. Ett sådant skepp hade Walter länge önskat sig. Hans glädje var obeskrivlig och skeppet skulle genast ha ett namn. Det fick också ett stolt namn, hette Lunkentus. "I eftermiddag ro vi ut till Granholmen där borta", nickade pappa. "Och då får du försöka vad Lunkentus duger till." "Går det icke an att Walter seglar med skeppet i Vatsån? Jag är rädd för sjön", sade mamma bekymrad. "Ska Lunkentus segla i Vatsån?" frågade Walter mankerad och misslynt.
Vi får väl se hur lydig du är, sade fadern. På sjön får du inte ro alena i båten. Du kan emellertid taga lunken tus med dig. Sagt och gjort. På eftermiddagen rodde alla ut i den stora båten till Granholmen. Det var så vackert och sjön var så lugn. Och de små löjorna summo i stora stim vid vattenbrynet och nappade små larver som hade fallit från träden i vattnet. På stranden funnade stenar, somliga svarta, somliga vita. Och somliga var liksom enkom gjorda att kasta smörgås med. Mamma lät ducka kaffe och kall mat i gröngräset. Och aldrig hade surt bröd och söt mjölk smakat så gott. Det var obeskrivligt roligt. Det enda förträdliga var att myggorna också hade en förträfflig aptit. Och det ansåg Walter för sin smörgås. Men Walter slog ifrån sig med en lövruska och stred som en tapper hjälte. En mot tusende. Det var också något att vara så tapper och fruktansvärd. När detta var gjort tog pappa sin bössa och gick till skogen. Medan mamma och Lotta gingo att plocka åkerbär. Lena diskade koppar och Jonas hade fått på sin lott att valla pojkarn. Solen sken varm, Fredrik somnade och Jonas som vakat natten förut för att få lunken tills färdig, somnade med. Då fick Walter lust att försöka sitt skepp. Han gick till stranden, lastade lunken tills med vita stenar, satte en myra till styrman och lät honom segla till Spanien. Det blåste sakta från land och lunken tills gjorde sin mästarheder. Aldrig tyckte sig Walter ha sett ett vackrare skepp. Vad det gungade högfärdigt på de krusade vågorna. Vad det sköt fart. Vad det krängde präktigt för vinden. Lunken tus seglade till Spanien. Men Walter stod med ett snöre på stranden och aktade sig att låta Spanien ligga för långt borta i Granholmens geografi. Nu kom en vindpust. Just som det var roligast slank segelgarnet ur Walters hand och farväl med Lunkentus. Han seglade nu på egen hand utåt den vida sjön. Walter sprang till båten, men båten var stor och tung. Den fick han ej ut. Han sprang som en tok längs stranden. Lunkentus rymmer, Lunkentus reser på allvar till Spanien. Nu bodde en fiskare nära intill. Hans båt var borta, men där låg ett gammalt degtråg kullskälp på stranden. Walter besinnade sig icke länge. Han sköt ut tråget i vattnet, hoppade däruti och stakade sig fram med en liten käpp. Tråget var något rankt, men i början gick det förträffligt. Vinden blåste från land och drev tråget småningom ut på djupt vatten. Likväl kom Walter ej närmare rymmaren, till Lunkentus seglade mycket fortare. När Walter ej mera kände botten med käppen, blev han hepen till mods. Tråget drevs allt längre ut, det begynte kränga för vågsvallet och var nära att kantra. Nu började Walter skrika det mesta han kunde. Det var icke långt ifrån att Walters första äventyr hade varit hans sista. Till all lycka vaknade Jonas och fick stora ögon när han långt ute på fjärden såg ett litet gungande tråg och en skrikande gosse. Trög på foten var han, den gamle beskedlige Jonas. Men nu fick han fötter under sig, sprang till stranden, sköt ut båten och rodde efter Walter så att årorna knakade. Walter såg det och fick sitt courage tillbaka. Inte ska du tro att jag är rädd, sa han och reste sig stormodigt i tråget. Men detta var mer än tråget stod ut med. Det kantrade strax och Walter föll huvudstupa i sjön. Nej, se på den dumma pojken, skrek Jonas och rodde så häftigt att ena åran brast. I detsamma var han helt nära, grep Walter i luggen och drog honom i båten. Det var en god lugg. Brr, sa Walter när han kom upp ur abborriket. Bärga Lunkentus, var det första han skrek med munnen en full av vatten. Och vad det dröp av honom och hur hans stövlar let och chip, chip när han rörde fötterna. Brya mig om Lunkentus, skrattade Jonas hälften glad, hälften förargad. Och så kavade han sig med en och en halv år åter till stranden. Här blev hallå. Pappa bannade, mamma grät, Lotta snyftade, Fredrik skrek, Lena beskivade sig och Jonas såg flat ut. Walter själv var inte alls rädd, sedan han väl kände fast mark under fötterna. Och menade att det inte var så farligt, nog kunde han simma. Ja, med händerna i botten, svarade Jonas. Jag kände ingen botten, sa Walter stormodigt. Du skulle ha låtit mig vara i fred, så hade jag simmat i land. Men var får vi nu torra kläder i hast, sade mamma. Lotta, spring till fiskarens stuga och begär att låna någon av barnens kläder. Lotta sprang och kom om en stund tillbaka. De hade bara en liten gosse och en liten flicka, sade hon. Här är flickans lintyg och randiga heldagskjol med strumpor och skor.
Ska jag gå i flickkläder? Frågade Walter. Det ska du, min gosse, sade mamma med den bestämda tonen som det icke var gott att säga emot. Det ska vara ditt straff, och du kan vara glad att slippa för så gott köp. Du har förtjänt en god risbastu. Det hjälpte inte. Om en liten stund var Walter klädd och såg rätt besynnerlig ut i sin randiga kjol. Kom hit, ska jag bena ditt hår, sade Lotta. Men Walter slängde på armarna och gick fnurrigt i skogen medan hans kläder torkade. När han gått ett stycke mötte han en jägare som sade till honom. Lilla flicka, kan du visa mig vägen till fiskarens stuga? Jag är ingen flicka, sa Walter och gick stolt förbi. Ett stycke därifrån gick en gumma och plockade blåbär. Walter gick fram till henne, satte armarna i sidan och sade. Jag är ingen flicka, jag är en karl. Jaså, sa gumman och fortfor att plocka. Längre fram höll några fattiga pojkar på att avkvista löv till mat åt fåren. Se, där går laxfiskarens Brita, sade de till varandra. Hon ska hjälpa oss bära lövet till båten. Kom Brita, vad går du där och latas i skogen? Jag är ingen Brita för er, sade Walter och bröt sig för säkerhets skull en bra käpp. Nej, hör på den, sade gossarna. Och så begynte de kasta grankottar på den förmenta flickan. Walter kastade tillbaka och det blev ett krig i skogen. Där surrade kulor emellan träden, men fienden var överlägsen och Walter måste taga till flykten. Det var inte lätt att springa i kjol över stubbarna för den som var van att springa med frihetsälskande ben. Fienden hann upp Walter och bombarderade honom med kulor från alla håll. Vi skulle lära dig att gå och latas när du kan göra nytta, ropade gossarna. Jag är ingen flicka, jag är en karl, skrek Walter och så slog han omkring sig med käppen. När det hjälpte hittade han på att knyta loss kjolen och lämna den i sticket. Kjolen blev hängande på en inrisbuske och Walter flydde undan i en mycket underlig kostym. Gossarna skrattade, nötskrikan och ekorren skrattade i trädens grenar och hela skogen uppfylldes av munterhet. Svettig och rödbrusig kom Walter tillbaka till stranden. Jag vill inte vara flicka, nej aldrig i världen vill jag mera vara en flicka, ropade han på långt håll med gråten i halsen. Gråt icke, min kära gosse, sade hans mamma. Flickorna är många gånger lika bra som någon gosse. Se här, kom och ta dina egna kläder. De är nu torra. Lotta går att uppsöka kjolen och tacka för lånet till fiskarens stuga. Walter klädde om sig och det gick raskt. Han kände sig så lätt och vig och behaglig i sina kläder. Nu fick han vara gosse igen. Nu var han karl. Nu tyckte han sig vara stark nog att kriga med grankottar mot en hel bataljon. Han hade lidit en gruvlig förödmjukelse. Hur kan man vara tapper, menade Walter. Hur kan man vara en huggare, en kaxe, en hjälte, när man har den förskräckliga olyckan att vara klädd i kjol? Så for alla hem igen. Walter satt vid båtkanten och höll sin käpp i vattnet, så att det blev en liten fors kring käppen. Fjärden var alldeles blank som ett glas, och aftonskyarna rådnade av förundran när de såg hos en skönhet i spegeln. Det märkvärdiga var att där nere i vattnet syntes också en himmel, lika djup som den övre himlen var hög. Och där nere summ och rosen färgade moln, alldeles som högt där uppe. Walter tänkte vid sig själv att om det blanka vattnet vore av glas, se, då vore det roligt att där åka skridsko. Han nästan tyckte att det var skada på en så vacker spegel när Jonas bräckte glaset med årorna och båten gjorde en lång spricka där i. Och när båten nalkades hemgårdsstrand var det för besynnerligt att se hur alla björkarna stod på huvudet nere i vattnet och djupets sol sken genom de gröna löven och djupets fåglar flög där nere mellan grenarna under vattnet. Knappt hade båten landat vid bryggan innan Walter skrek till och var den första att hoppa i land. Vad såg han där som så livligt fägnade honom? Var det annat än hans eget stolta skepp han saknade, hans förlorade Lunkentus, som låg där och skvalpade i den sakta dyningen emot stranden. Lunkentus hade haft en god styrman som kände sin navigation. Myran hade skött roret som en hel karl och styrt raka vägen till rätta hamnen. Visst låg Lunkentus något på sned och en hel del av lasten hade gjort haveri. Men sådan last fanns tillräckligt i Spanien och Lunkentus gjorde ännu många resor, lastad med stenar, myror och glada förhoppningar. Förhoppningar är en lätt barlast som ofta kantrar, men det gör ingenting, blott att arbetets myra styr och livets Lunkentus slutligen uppnår den rätta hamnen. Slut på Walters första äventyr, uppläst av Måns Bro,
Helsingfors, Finland. Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är allmän egendom. För mer information eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Walters äventyr av Zacharias Topelius. Walters andra äventyr, som hände sig en dag i Sockerlandet vid Himmelsbacken. Ja, nu har du gott och varmt att sitta där inne och värma dina händer vid brasan. Sitt där och pjåka, du klemiga gosse, och skratta åt de andra, som är och nogna raktiga att springa med fröjd där ute i den frostiga vinterluften. Jag vill säga dig något, som du kanske inte tänkt på förut. Ingen klemig gosse blir någonsin en duktig karl. Det finns något som är värre än frusna fingrar, och det är att i all sin tid förbliva en veklig stackare. En sådan gjorde bättre att sitta hela sitt liv i ett glasskåp, eller leva och dö på en bastulave. Ty världen och livet är ofta hårdhänta att brottas emot. Icke duger det för en gosse att hava ett sådant fint frökenhull som ingenting tål, ty då är det säkert att han en gång får slita ont i världen. Men det är något präktigt när solen skiner över den vita snön och bjällrorna klinga och medarna slinta, och det går som ett huj nedför den hala backen där borta vid stranden. Den som fryser kan vackert bli hemma. Den som är rädd får stå och se på. Kälken har flinka fötter. Kälken behöver ingen häst, och aldrig behöver han piska. Walter var en sådan som aldrig brukade frysa, om han också glömde vantarna hemma. Blev han röd om lilla näsan, så snöt han sig och såg lika glad ut ändå. Värkte fingrarna i kölden, så gned han dem mot varandra och slog armarna tillsammans. Rädd var han sällan, när han ej gjort något illa. Men då var han förskräckt för alla som mötte honom. Gud sätter alltid ett märke på den som har gjort något illa, så att andra människor ser det strax. Så gjorde Gud med Kain, och så gör han med alla. Borta vid den branta stranden var en mycket hög backe som, just för att den var så himmelshög, kallades Himmelsbacken. Där vågade aldrig någon köra med häst, men gossarna åkte gärna kälke där. Himmelsbacken hade liksom två avdelningar med ett jämnare ställe i mitten, och den som var rädd att åka ner allt från höjden, han började hellre i halva backen, till då blev farten icke så rasande. Nu var det en vacker vinterdag, och gossarna åkte av hjärtans lust på sina kälkar i Himmelsbacken. Somliga hade små flickor framför sig på kälken, och då fick man vara god styrman i vändningarna, och stundom hände att flickorna började skrika. Var icke rädd, nu går det bra, skrek och gossarna, och bra gick det, ända långt ut på isen. Men så hände väl också ibland att där blev en kullerbytta i snön, och somliga miste mössan, och somliga fingo en skråma och blödde näsblod. Men inte var det så farligt. Om en stund såg man den börja på nytt, och det var lika roligt för det. Julgubben hade skänkt Walter en kälke som icke hade sin make. Han var järnskodd, kunde styras med tömmar, och man icke hellre styrde med helarna, och hette Pukki, bocken, för att han hann upp alla andra kälkar i backen och stångade dem i ryggen. Pukki och Walter vore ett par. Du skulle ha sett dem i Himmelsbacken. Där flög de högst från toppen, så att snön yrde som moln omkring dem. Aldrig såg man en präktigare kälke, och Walter var stor på sig över Pukkis meriter. Vid sidan av Himmelsbacken var en hög brant, där ingen väg var upptrampad, och den kallades Sockerlandet. Till den som där for ned, han for in i drivorna, så att knappt mössan stod upp över snön. Dit vågade sig sällan ens det som vore tapprast i Himmelsbacken. Men Walter litade på sin Pukki och företog sig att göra ett strövtåg i Sockerlandet. Sagt och gjort. Alla gossar och flickor såg hon med beundran på. Walter klev upp och Pukki följde som en hund efter honom. När det kommit så högt det kunde komma tog Walter tömmarna, satte sig och kommenderade marsch. Pukki lydde med nosen rakt nedåt. Huj, så bar det av med bilens hastighet rakt in i djupaste Sockerlandet. Först såg man ingenting annat än Walters huvud, sedan bara hans mössa, slutligen såg man ingenting mer. Pukki och Walter hade försvunnit i drivorna. Walter blundade när han försvann.
Han kände hur han sjönk och sjönk, liksom när en vingskjuten kråka faller ner från björktoppen. Och så kom där en duktig puff. När Walter såg upp stod Pukki och han framför ett stort slott av is med glimmande höga pelare och stora salar av blankaste silver. Där kom snökungen ut från slottet, klädd i vargskinnspäls med ett långt skägg av rimfrost, och vid handen ledde han snödrottningen i lång vit klänning med en krona av isdiamanter i håret. Välkommen i mitt rike, sade kungen. Nu är du här och slipper dig mera härifrån. Jag tycker om sådana raska gossar som du. Jag vill behålla dig till min överste rumormakare. Och Pukki och du skulle komma till stor heder. Tackar för äran, svarade Walter. Men litet varm mat kunde ej skada. Det är länge sedan jag åt. Kom, sade snökungen. Så ska jag doppa dig i en vak med iskallt vatten. Och du ska få äta ett så delikat snömos som du aldrig ätit förr. För det är vispat av frusen dagg och sockrat med sönderstött is. Nej, jag tackar, svarade Walter. Jag tror jag är mätt. Ack, du lilla slyngel, sade snökungen förtörnad. Jag ska lära dig att försmå mina goda gåvor. Kom hit, snödrottning. Andas på den vildbasare och förvandla honom till en flygande snöfågel i vårt gränslösa rike. Nu andade snödrottningen, kallt som en isande nordanvind. Och med detsamma blev Walter förvandlad till en liten snöflinga som yrde omkring bland miljoner andra flingor i den ödsliga rymden. Det var på en gång lustigt och mycket bedrövligt, men Walters största bekymmer var att få veta vad det nu blivit av Pukki. I detsamma slog han upp sina ögon och märkte att han låg hemma i sin egen säng och att hans huvud var tungt. Vid sängen stod far och mor och syskonen och sade, när de såg honom vakna, Gud ske lov att det nu går över. Vad? Sade Walter och satte sig upp. Åkte jag i med Pukki i sockerlandet? Träffade jag i snökungen som ville doppa mig i en vak och snödrottningen som förvandlade mig till en snöflinga? Hur kom jag då hit? Min kära gosse, sade hans pappa. Du pratar i nattmössan. Du har då glömt att du åkte som en tok med huvudet förut nedför den höga backen. Där stötte du ditt huvud mot en stubbe och kamraterna drog dig upp ur snön. Det övriga har du drömt, men ligg nu stilla och badda ditt huvud, så blir du snart bra igen. Var är då Pukki? Frågade Walter, som knappt kunde tro vad man sade honom. Pukki står med avbruten nos vid kökstrappan, svarade pappa. Slut på Walters andra äventyr. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Kapitel 3 av Walters äventyr av Zacharias Topelius. Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är allmän egendom. För mer information eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Walters äventyr av Zacharias Topelius. Walters tredje äventyr, som hände när Walter slog Trissa. Nu blev det vår och vägarna begynte torka. Det var för vått på ängen ännu, så man ej kunde slå boll. Klipsklaps lät det under pojkarnas stövlar när de sprung över dikeskanterna. Men på andra sidan av grinden var vägen så slet som ett golv, och där brukade alla raska gossar slå Trissa om lördagskvällarna. Jag vet ej om du sett någon god Trissa. Hon kan vara stor eller liten, hur man vill, men hon bör vara av sådant trä som icke fort spricker. Och hon bör vara cirkelrund och mycket jämn i kanterna, annars löper hon på sned, och då far hon till skogs. Hon får ej vara för lätt, ty då stannar hon fort, eller trillar i diket. Men hon får ej heller vara för tung, ty då rår ingen med henne. Och när man ser henne trilla, så trillar hon med två slags rörelse på en gång. Först vänder hon sig kring sin axel, liksom vagnshjulet, och så löper hon, som hjulet tillika framåt, så att för var gång hon vänt sig ett varv omkring, har hon lupit ett lika långt stycke framåt som längden av ett band, vilket räcker jämt ett varv omkring henne. Det var en gång en urmakare som ville veta precis hur lång väg han for. Då gjorde han en sådan inrättning på sitt kärrhjul att för var gång det vände sig omkring knäppte det i en stålfjäder. Fjädern satte ett ur i rörelse, och för var gång fjädern knäppte gick uret en sekund framåt.
Nu visste urmakaren att hans kärrhjul var 5 alnar i omkrets, och han visste att där går 18,000 alnar på en svensk mil. När han kom fram dit han skulle, fann han att visaren på uret gått 1 timme och 50 minuter framåt. Hur många gånger hade då hjulet vänt sig omkring? Och hur lång väg hade urmakaren rest? Av allting kan man lära sig något, till och med av en trissa. Walter hade en trissa av björkrot eller masur, som är hård och tung, och bättre virke kan man ej få till trissor. Jonas hade skurit henne efter cirkelmått, alldeles rund och slet, så att hon blänkte. Det var en bra trissa, det sjöng efter henne när Walter kastade. Huisade trissan, och så flög hon av längs vägen, så att man knappast såg henne. Efteråt roade sig Walter att mäta hur långt hon for i ett enda rapp, och han fann att hon gick 160 alnar innan hon stannade. Nu visste han att trissan var 2/4 eller en halv aln i omkrets. Hur många gånger hade trissan då vänt sig omkring? En så god trissa fanns ej i hela byn. Walter gav henne ett namn och kallade henne Kurre. En gång drömde Walter att han kastade Kurre med en förskräcklig fart, och Kurre trillade runt omkring jorden till hans fötter tillbaka. Jag vill se vem som gör efter ett sådant konststycke. En annan gång drömde Walter att han kastade sin trissa högt upp i luften, ja så högt att hon ej mer drogs av tyngdlagarna till jorden, utan begynte snurra i cirkel omkring vår planet, liksom månen gör. Och så kikade människorna på henne från jorden och undrade vad Kurre månde vara för en besynnerlig himlakropp. Men nu var ej tid att drömma, till alla gossarna vore redan med sina trissor på vägen, och Walter hade blivit efter, för att skomakaren tog mått av honom till nya stövlar. När detta var gjort, tog Walter till fötter. Det var så vackert där borta i skogsbrynet, där vägen krökte sig bakom grinden. Granarna stod där med sina mörka, lummiga grenar och såg på barnens lekar och myggornas dans i aftonsolen. Björkarna stod där i sin speda vårliga barndom, när deras löv ej vore mycket större än mössöron, och deras fina grenar sviktade för var gång bofinken eller rödskärten kvittrande satte sig på dem. Ej långt från vägen var en myrstack i skogsbrynet, och de små bruna myrorna slepade nytt virke till sina kamrar och salar, beto i var sitt barstrå och drog av alla krafter sitt lass baklänges, till dess att kamraterna kom och hjälpte dem. Skogsvaktarens stuga stod också nära intill, och hans 2 små flickor, som brukade öppna grinden åt resande, hade nu satt sig på en sten för att se på gossarna, och den större av flickorna hade hittat en riva full med tranbär i skogen och ville gärna sälja dem, men satt och gömde dem under förklädet för att ej de snåla gossarna skulle få se dem och äta upp alla bären. När Walter kom hade hans parti redan blivit tillbakadrivet nästan ända till grinden, som var det sista målet ditåt, och det ansågs för en stor skam. Ty när man slår trissa delar sig gossarna i 2 partier, som försöker att driva varandra tillbaka och själva gå framåt. Merendels går det då så till att när ena partiet kastar trissan motar andra partiet henne med sina slängträn eller käppar och försöker att slå henne tillbaka så långt som möjligt. Allt eftersom trissan då drivs fram eller tillbaka följer det partiet som slår henne med och vinner lika lång väg som hon. Men när trissan blir liggande på sidan ropas det "Trissan är död!" och då får ingen mera slå henne innan hon kastas ånyo. Nu vore gossarna delade, som vanligt, i kristna och hedningar, och Walter hörde, skam till sig, till hedningarna. Men dessa vore nu nära att lida ett stort nederlag. När Walter kom, blev det strax ett rop, och nu dugde ingen annan trissa än Kurre. Vänta, ropade Walter. Makade trissan jämt mellan högra tummen, pekfingret och långfingret, höjde armen och kastade med hela sin styrka. Som en pil surrade Kurre längs vägen. De kristna försökte slå emot, men Kurre hoppade över deras käppar långt, långt framåt, och det var omöjligt att hejda henne. De kristna blev nu i sin tur tillbakadrivna. Hedningarna upphöjde segerrop, och Walter såg sig omkring som Caesar i slaget vid Farsalus. Han var icke lite stolt över sin Kurre. De kristna försökte nu att kasta sin trissa och taga sina förlorade länder igen, men det lyckades illa. Deras trissa slogs tillbaka. De drev oss än längre bort, nära en fjärdedels mil, och vore ej mera långt från den andra grinden. Hade hedningarna drivit dem dit, så hade det varit slut med de kristna. Akta, där kommer en vagn, skrek en av hedningarna.
Men Walter hörde ingenting, såg ingenting och tänkte ingenting annat än hur han skulle driva det kristna till grinden. Då slungade han Trissan med en förskräcklig fart. Hon stötte mot en sten, hoppade högt upp, föll rakt in i vagnen mellan landshövdingen och hans fru som åkte där i. Och mellan dem satt en liten flicka vid namn Adele och en liten knähund vid namn Moppe. Och Kurre slog Moppe i huvudet så att Moppe gäspade lite, sträckte ut benen och var död på fläcken. Nu höll vagnen stilla. Landshövdingen tittade ut med bister uppsyn och ropade: "Vad är det för en lymmel som kastar sin Trissa in i min vagn?" För att säga rena sanningen blev Walter så hepen i första rappet att han sprang till skogs. Men när han hörde landshövdingen treta på hans kamrater och hotade med risbastu och arrest, grep honom samvetet och han kröp fram igen, gick till vagnen och sade: "Nog var det jag som kastade Trissan. Var så god och giv mig Kurre tillbaka." "Ja, så var det du, din klippare," sade landshövdingen. "Stig då upp i vagnen så ska du få göra Kurre sällskap." Där hjälpte inte ett prut. Walter måste upp i vagnen och den lilla flickan grät över Moppe och Walter grät över Kurre och skogsvaktarens barn nego förgäves med sina tranbär vid grinden och kristna och hedningar stod rådvilla och kusken smällde hästarna och så bar det av till staden. När det kom mot i staden sade landshövdingen: "För pojken och hans Kurre i Kurran." "Söta herr landshövding," bad Walter, "för mig icke till Kurran. Där sitter en tjuv med järnbojor på armarna. Jag är rädd att han skäl min Kurre." "Nej, för honom icke till Kurran," bad den lilla Adele. "Jag förlåter honom allt. Han har ej menat så illa." "Nå, efter du ber för honom," sade landshövdingen, "och efter han själv har bekänt sitt fel, vill jag förlåta honom. Men sin Trissa får han aldrig tillbaka. Hon skall begravas bredvid Moppe i vår trädgård. Och så blir det Trissan som dömes till döden, efter det är hon som slagit Moppe ihjäl." Sagt och gjort. Walter slapp lös och grät bitterligen över sin Trissa, till dess att Jonas lovade göra honom en ny. Detta var likväl bättre än att sitta med tjuven i Kurran. Och lilla Adele lät gräva en grav åt Moppe i trädgården, och där begrovs även Kurre. Och Walter och landshövdingens Adele blev så goda vänner att de tillsammans gjorde följande gravskrift som höggs in i en sten över graven i trädgården: "Här vila Moppe och Kurre. En så snäll hund och en så präktig Trissa finnas ej mera i världen." Och så planterade Walter och Adele blommor på graven. Och myrorna från skogen kom och dit för att läsa inskriften. Och myggorna dansade alla kvällar fandango över Moppes och Kurres grav i solskenet. Slut på Walters tredje äventyr. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Kapitel 4 av Walters äventyr av Zacharias Topelius. Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är allmän egendom. För mer information eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Walters fjärde äventyr. När man är lat får man akta sin lugg. Nu var det tid för Walter att börja sin skola. Han var ju 6 år gammal. Han kunde segla i tråg, kasta Trissa, slå ihjäl hundar, åka kälke och uträtta andra nyttiga saker. Dessutom kände han i sin bilderbok lejon och tigrar, elefanter och noshörningar, för att icke tala om hans nära vänskap med Karo, Bravo, Putte och Kukaliku. Men kom det an på att läsa en ordentlig bok, riktigt tryckt med titelblad, pärmar och små och stora bokstäver, ja, då såg ej Walter i boken något annat än underliga streck, det ena krokigt, det andra rakt, och allesammans svarta som flugor. Walter ansåg det för den onödigaste sak här i världen att lära sig läsa. Han hade hört att rövaranförare och andra tappra män i forna tider ej kunnat varken läsa eller skriva. "När jag blir stor," sade han, "tar jag min långa värja och ritar mitt bomärke där mitt namn ska stå. Och när jag behöver läsa skickar jag efter någon munk som läser för mig." Så brukar andra rövaranförare. "Kära Walter," sade hans mor, "inte vill du bli rövare och slå ihjäl människor eller plundra andras egendom. Detta är fult, min gosse.
och dessutom finnas inga munkar här i landet. Finnas inga munkar, så finnas väl skolgossar, svarade Walter. Den befaller jag att läsa för mig. Men om du ej kan läsa, blir du narrad upp i ett träd, sade fadern. Du blir så dum som en spån, och alla klokare gossar skrattar åt dig. Allt det goda och nyttiga som står i böcker får du ej veta, och Guds ord får du ej lära, och alla vackra sagor får du ej läsa. Oxen som går på ängen bölar åt dig. Jag är bättre än du. Karo som morrar vid trappan skäller åt dig. Jag är klokare än du. När du går i skogen ropar träden åt varandra. Där går den dumme Walter som ej kan läsa. Minsta fjäril som fladdrar kring blommorna säger till dig. Jag kan allt vad jag bör kunna. Men Walter kan ej vad han bör kunna och vad han snart skulle lära sig om han ej vore lat. Då går du som en onyttig varelse genom världen och alla ting i naturen och alla fattiga barn ropar till dig. Ack, om vi bara fått lära oss läsa. Vi skulle visst ej ha varit så dumma som Walter var. Men jag vill inte läsa. Jag vill springa och leka hela dagen, ropade Walter. Din vilja, svarade pappa. Vet du var din vilja är? Jo, i mammas ridikul. Imorgon ska du börja läsa för mor Susanna och därmed punkt. Om kvällen, när Walter lade sig, tänkte han. I natt ska jag ej sova och när allt är tyst rymmer jag bort till skogen. Där träffar jag helt säkert någon rövare och så ber jag honom lära mig att bli rövaranförare när jag blir stor. Det är mycket roligare än att läsa. Just som han tänkte så fick han sand i ögonen och Nukkumatti kom och Walter sov som en gris ända till morgonen. När klockan blev 7 på morgonen kom hans mamma till sängen. Stig upp och klä på dig så följas vi åt till skolan, sade hon. Walter började inte gråta. Inte är det värt att gråta, tröstade modern. Nu går det för dig som för alla andra. Låt oss bara försöka, så får du se. Vad var att göra? Walter måste till skolan och följde med tunga steg till den fruktade mor Susanna. Hon var en amper gumma, sådan som skolmästarinnor stundom bliva, när det länge checksa med lata gossar. Mössa hade hon och brun kofta och ett par gröna glasögon med mässingsbågar som knep på henne om näsan. Hon satt i en hög skinnstol vid bordet och där hade hon bredvid sig en stickstrumpa och ett ullnystan och ett ris. Vid bordet sutto 4 andra barn, 2 gossar och 2 flickor. Där stod ett stort skåp i rummet. På väggen hängde 2 tavlor ur bibliska historien. Den ena om Absalon som fastnade med sitt långa hår i en ek. Den andra om Haman som blev hängd i en galge. Dessutom hängde där tavlor med bokstäver och siffror och minst 4 märkdukar som skolflickorna sytt. På en stol bredvid skåpet satt en mops som var något argsint och morrade åt Walter sin välkomsthälsning. Kära mor Susanna, sade Walters mamma. Var så god och lär min gosse läsa. Är han lat så spara ej riset. Han ska tacka er därför när han en gång blir stor. Nå, nå, sade mor Susanna. Kanske riset ej behövs. Jag ser att gossen har tillräckligt lång lugg. Det gick en kall rysning genom Walter när han hörde talas om sin långa lugg som han aldrig velat låta klippa. Och när han då såg på mor Susannas långa, magra fingrar önskade han av hjärtat att hans huvud vore stubbat så kort som en rysk soldats. Nu gick också hans mamma bort och så begyntes på fläcken med läsningen. Det var allt lite svårt i början, men det gick likväl. Ty Walter kunde ej glömma den långa luggen och de ännu längre fingrarna som hotade att gripa i den. En stund gick det således bra nog. Då fick Walter courage och tänkte. Jag är en karl och mor Susanna är bara en gumma. Inte törs hon röra min långa lugg. Hon är bestämt rädd för mig. Nu körde en kärra förbi så att det skramlade i fönsterrutorna. Strax kastade Walter boken ifrån sig och sprang till fönstret för att se. Vad gör du pojke? Ropade mor Susanna. Men Walter låtsade sig höra. Han såg och såg så att näsan blev platt mot fönsterrutan. Jassa, du är av den sorten, sade mor Susanna. Och utan minsta krus steg hon upp, bara 2 steg. Därpå sträcktes de långa magra fingrarna i den långa präktiga luggen och for omkring med så van hand att ingen kunnat göra det skickligare. Och så blev Walter ledd i luggen tillbaka till bordet. Där var ingen pardon. Walter grinade förskräckligt illa och fann sig högeligen mankerad. Jag vill gå hem till mamma och pappa, skrek han. Jag är här på försök.
Nå, det är bra att du fått försöka, sade mor Susanna. Var nu en annan gång uppmärksam och lydig, så slipper du lugg, min gosse. Walter betänkte sig. Låter jag klippa min lugg, menade han, så kan det hända att jag får smaka det elaka riset. Men om jag nu skulle läsa ordentligt. Inte för riset, liksom jag vore rädd för riset. Jag är inte alls rädd för riset. Men det vore dumt att bli dum. Och att oxen skulle tycka sig vara bättre än jag. Och att Karo ska skälla på mig. Och att de andra gossarna skulle skratta åt mig och säga. Se där går den dumme Walter som ingenting kan. Jag ska visa dem att jag kan. I morgon dag ska jag läsa ordentligt. Slut på Walters fjärde äventyr. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Kapitel 5 av Walters äventyr av Zacharias Topelius. Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är allmän egendom. För mer information, eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Walters äventyr av Zacharias Topelius. Walters femte äventyr. Hur Walter vill göra som Robinson. Mor Susanna var en präktig gumma. Hon hade ett förunderligt lyckligt sätt att lära lata gossar läsa. Var gång hon sträckte ut sina långa magra fingrar efter Walters lugg blev han i hast så märkvärdigt flitig. Småningom begynte också tuppen värpa i ABC-boken. Walter begynte tycka att en karamell smakade bättre än en lugg. Först lärde han sig A, B, C, D, katten låg på sned och Walter låg med. Sedan lärde han de övriga bokstäverna. Stavningen kostade grin, men när han fick en grantskuren peksticka begynte innanläsningen gå som en dans. Den dagen då Walter kunde läsa riktigt i bok slog mor Susanna sig lös och gav barnen en sirapsmörgås. Aldrig förr hade Walter med sådant välbehag betraktat hennes långa fingrar. Nu gick det fort med ABC-boken och lilla katechesen. Ja, det hände att Walter hemma hos föräldrarna fick läsa vackra sagor på fridagarna. Walter begynte förstå att mor Susanna icke luggat honom för ros skull. En dag hittade han på vinden en gammal bok utan pärmar. Där stod att läsa om Robinson Crusoe, som rymde från sina föräldrar och kom till en obebodd ö, där han fick hjälpa sig helt alena i många år. Det var något märkvärdigt. Walter hade så gärna velat vara i Robinsons ställe. Han tänkte ej alls på hur bittert Robinson ångrade att ha rymt från sitt goda hem. Walter läste och läste. Ju mer han läste, desto roligare tyckte han det vara att göra som Robinson. I boken stod bland annat att Robinson var klädd i skinn från huvud till fot. Till all lycka hängde där på vinden en gammal fårskinnspäls. Walter vände pälsen med ullen utåt och drog den på sig. Då ska man tro att han såg präktig ut. Och borta ifrån låg blå strutar av sockertoppspapper samt i en korg fjädrar efter plockade fåglar. Walter försökte en strut, brydde struten med granna orrfjädrar och fann att den passade förträffligt i hjälm. Därpå tog han en blårtotte och gjorde därav ett väldigt skägg som bands med segelgarn omkring öronen. Nu retade han på sig och såg riktigt vild ut. Det var just en afton i början av sommaren. Syster Lotta ropade i trappan att kvällsvarden var färdig och Walter måste gå ned. Flux, pälsen i vrån, struten bredvid. Men Walter var den kvällen mycket fundersam. Om natten kom ingen blund i hans ögon. Ack, du lyckliga Robinson, tänkte han vid sig själv. En sådan karl ville jag också vara. Bo i skogen, själv bygga mitt hus, själv koka min mat och skjuta alla skogens djur med min tappra sprättbåge. Ack, du lyckliga Robinson. Du raska, du tappra Robinson, aldrig får jag så roligt som du. Men om jag nu skulle rymma, sade Walter strax därpå till sig själv. Vid den tanken började hans hjärta att klappa hårdare. Han satte sig upp i sängen. Alla sov. Fredrik hade lagt sitt runda vita ben över vaggkanten och kuckeliku snarkade så det hördes på gården. Där ute sken den ljusa natten in genom fönstren. Man kunde tydligen se rönnens vita blommor i trädgården och borta i skogen hörde man taltrasten sjunga. Allt fortare klappade Walters hjärta.
Slutligen klev han helt tyst ur sängen och klädde sig. Ingen vaknade. Han gick genom rummen. När han gick förbi skåpet tog han sakta ett stycke knäckebröd och en bit ost. Därefter smög han lika tyst upp för vindstrappan. Snart hade han funnit pälsen och sockertoppstruten. Boken om Robinson tog han med för att lära sig hur han borde göra, och så bar det av i strumpfötterna ut för trappan och ut genom farstudörren. Så härlig och frisk var natten med sin ljusa himmel och sin dagg i det gröna gräset. Walter gick ej mera, han sprang, liksom han hade haft ont samvete. Om en stund kom han till skogen, och just i detsamma gick solen upp så röd om kinderna, som hade hon nyss fått en lugg av mor Susanne. Walter satte sig ned och började äta ost och bröd. Han var i all sömnig. Han hörde fåglarna sjunga och tyckte att häggarn aldrig doftat så ljuvligt förr. Därpå begynte han bygga sig en stuga. Han tog sin fällkniv ur fickan och skar långa kvistar ur de lummiga granarna. De stadigaste kvistarna reste han upp till stöd, och med de mindre täckte han väggar och tak. Om en stund var hans granriskoja i ordning. Där var en gammal stubbe till bänk och en sten till bord. Sängen ville Walter bädda av björklöv och björnemossa. Det var obeskrivligt roligt. Walter brydde sig inte det minsta om att han var kodig om fingrarna. Jag vill säga er varför Walter hade så roligt. Det är en härlig sak här i världen när man kan hjälpa sig själv. Därav blir man frisk och hurtig till mods. Och ju större hinder man övervunnit, desto gladare är man sedan. Därtill fordras ännu att man tänker lite längre än näsan är lång. Men så långt tänkte inte Walter. När kojan var färdig drog Walter pälsen på sig, tog struten på huvudet och satte sig på stubben som var hans bänk, med armbågarna mot stenen som var hans bord. Han var så till mods som hade han blivit krönt till kung över hela skogen. Skada att han ej hade någon spegel. Han såg ett grobiansk ut där han satt och eftersinnade hur han skulle regera sitt nya konungarike. Han hade arbetat hurtigt, och lilla magen begynte att bli hungrig. Osten och brödet skulle nu ha smakat som pannkaka, men det vore med hälsan förtärda. Walter beslöt då att göra som Robinson. Han gick ut i skogen för att söka sig kokosnötter. Besynnerligt nog växte inga sådana nötter i hela skogen. Walter tittade förväntansfullt uppåt träden, men det hade inte ett annat att bjuda än färska grankottar. I brist på bättre smakade han på en, men den kändes så kodig och stygg att han spottade ut den. Nå, tänkte Walter, det gör ingenting. Jag fångar istället ett lamadjur. Det ska smaka mig gott till frukost. Alltså tog han sin sprättbåge och gick ut på jakt. Något lamadjur såg han väl ej, men där skuttade kvickt en hare i småskogen, och den lilla behändiga ekorren hoppade lustigt på granarnas grenar. Walter siktade på haren, Walter siktade på ekorren, men det var fatalt, han träffade icke. Förargad kastade han bågen ifrån sig. I detsamma kom en liten flicka som gick med korna i vall. Kära du, ge mig lite mjölk, sade Walter, ty nu begynte han bliva hungrig på fullt allvar. När flickan såg den lurviga gestalten i den aviga pälsen med sockertoppstruten på huvudet, de svajande fjädrarna och det långa skägget, begynte hon skrika och sprang sin väg. Vad kunde hon annat tro än att Walter var det fula skogsrået i egen person? Walter sprang efter henne, och den stackars flickan hade så nära av förskräckelse dignat till jorden, och mycket Walter i detsamma snavat i sin långa päls och skrubbat sin näsa mot en kulfallen björk. Ja, vad hjälpte det nu Walter att vara kung över hela skogen när hans majestät hade något att äta? Det var så tidigt på sommaren att icke ens blåbären ännu vore mogna. Walter var glad att till slut hitta några fattiga tranbär, och det var allt vad Robinson hade att spisa den dagen. Bättre lycka en annan gång, tänkte Walter. Jag ska söka mig en fredag, så blir vi två och kunna försvara oss mot vildarna. Och så bäddade han sin säng av björnmossa och lade sig hungrig att sova med en fårskinnspälsen över öronen. Emellertid hade Walters föräldrar sökt honom överallt och kunde ej begripa vart pojken tagit vägen. De började redan tro att han fallit i sjön eller råkat ut för vargarna. Då kom den lilla vallflickan till byn och berättade skrikande hur det där grasserade i skogen en förskräcklig buse med lurvigt skinn och ett avlångt huvud, precis som en tockartopp. Och medan där funnits i byn många vidskepliga människor som trodde på gastar i skogen, blev gummor och gubbar nästan lika förskräckta som vallflickan själv. Flera ibland dem tordes ej alls gå ut den dagen och tittade rädda bakom sig var gång blåsten susade i de höga granarna.
men några, som vore tapprare, fällde på den tanken att en rymmare gömt sig i skogen och beslöt att gå ut om natten för att anställa ett skall och fånga rymmaren. Walter visste av ingenting och sov i god ro bort alla sin mages bekymmer när byfolket upptäckte hans koja och omringade henne. De närmade sig dit med mycket försiktighet, beväpnade med stänger och spadar och tittade in. Ja, där ligger rymmaren och sover, sade karlarna sig emellan. Vänta lite, sade en bland dem. Där är något ludigt i vrån. Tänk om det vore en björn. Låt oss klubba honom medan han sover, sade en annan av byfolket. Annars biter han oss. Just i detsamma drömde Walter om människoätarna som kom mot Robinsons ö och så nära hade stekt honom där till aftonvard. Drömmen var så livlig att Walter med förskräckelse satte sig upp och i detsamma hörde han karlarna säga låt oss klubba honom. Vad kunde Walter annat tro än att det var Robinsons vildar som ville göra av honom en god stek? Så tapper han var, så svek honom nu kuraget. Han tänkte vid sig själv hur rysligt det vore att bli uppeten av andra, just när han själv var så genomhungrig. Och vad skulle hans pappa och mamma och syskon säga när de fingo höra hur gruvligt det gått med honom, stackars gosse? Vid denna tanke började Walter bitterligen gråta och kunde ej säga mer än goda herrar människoätare, skona mitt liv, jag är så mager att steka, jag har ingenting ätit på länge annat än tranbär. Vad nu? Sa en av karlarna. Se på raggen, tror jag inte att det är Walter som vi sökt hela dagen. Upp med dig pojke och hem till föräldrarna. Annars kom ihåg att hela skogen växer full av präktiga ris. Walter stod upp mycket flat. Och flata vore också det som tagit honom för en björn. Det förde honom hem i procession, och för att det skulle gå rätt högtidligt till, ledde det på honom forsinspälsen och sockertoppstruten. Men föräldrarna blev så glada att det ej en gång hade tid att bli ledsna. Stygga gosse, sade de. Du har gjort oss mycket bekymmer, men det må vara ditt straff att du en hel dag fått leva av tranbär. Walter kysste sin fars och sin mors händer. Han skulle gärna ha bett dem om förlåtelse. Men han kunde det ej, han hade munnen full av färsk limpa. Han tänkte vid sig själv att kokosnötter och lamadjur kunde vara rätt bra, men för närvarande ville han sälja hela Robinsons ö för en smörgås. Inom sig var han något snopen, i synnerhet när han ätit sig mätt. Jag vet ej om det är rätt att tala om vad han gjorde natten därpå. Han smög sig ännu en gång ut, barfota och tyst, och så bar det av med en fart i skogen. Där hade han tändstickor med sig och tände eld på sin granriskoja som han byggt natten förut. Och så stod han fundersam och såg hur lågorna slog högt upp mot natthimmelen så att de små fåglarna i träden förskräckta flydde undan för röken och morgonsolen av häpnad gömde sitt vackra ansikte i ett moln. Där brinner mitt kungarike, tänkte Walter vid sig själv. Ja, ja. Det var icke det första rike som gått i rök och blir ej heller det sista. Men Walter smög sig varligt tillbaka till sin säng i den varma kammaren. Och oaktat allt vad han slitit ont på sin obebodda ö, undföll honom ännu, när han drog täcket över öronen, en liten hemlig suck. Lycklige Robinson! Slut på Walters femte äventyr. Uppläst av Månsbro, Helsingfors, Finland. Kapitel 6 av Walters äventyr av Zacharias Topelius. Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är allmän egendom. För mer information eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Månsbro, Helsingfors, Finland. Walters äventyr av Zacharias Topelius. Walters sjätte äventyr. Hur Walter gick på jakt och sköt förunderligt miste. Nu var det vinter och litet mot våren, så att skaren bar på morgonkvistarna. Walter hade fått ett par skidor från Uleåborg, och det var alldeles märkvärdigt roligt att skida på skaren. En bar det av över ängen och en på sjön, en till skogen och en till byn. Nedför backarna bar det av med en gruvlig fart. Där kunde Walter stå på skidorna, och det kunde ej alla göra. I början, när han lärde sig, bar det omkull. Plums med näsan i snön och benen i vedret. Sedan gick det bättre, och slutligen kunde Walter stå på skidorna utför himmelsbacken, som ju var så hög att kyrktornet ej var mycket högre.
Då var Walter stor på sig. Gör efter det där, sade han. Nej, jag tackar, sade de andra gossarna. Och så åkte de hellre på kälkarna ut för den branta backen. Nu var det just före påsken och gossarna skulle få påsklov. Men en dag skulle de läsa ännu. Olyckligtvis var det mycket vackert väder den dagen. Solen sken grann på snön och träden var alldeles vita av rimfrost. Walter råkade i en frestelse som han ej kunde motstå. Tidigt på morgonen begav han sig ut med en smörgås i fickan och sprättbågen i handen för att skida till skogen. Jag går ut på jakt, tänkte han. Kanske möter jag en varg och honom skjuter jag strax. Jag har ju en knappnål i pilen. Bara en liten stund ska jag vara borta. Nu hinner jag sedan läsa min läxa. Nåja, den gången mötte jag Walter någon varg, fastän så hände en annan gång, som du ska föra i nästa berättelse. Nu såg han snöripornas fjät i snön mellan björkarna, och längre fram såg han harspår. Det kan vara lika så gott att jag skjuter en hare, tänkte Walter. Den duger åtminstone att äta, och mamma ska bli något förundrad när jag kommer hem med harstek till middagen. Var nu hararna höll hus, det kan ingen så noga säga. Fastän Walter följde spåret ville ingen gösse titta fram mellan buskarna. Jag får vara nöjd med en snöripa, tänkte Walter. Den ska smaka rätt bra med sås, gurkor och lingonsylt. Märkvärdigt nog såg Walter ej heller något snöripa, bara fjeten. Jag tror jag skjuter en ekorre, sade han. Men jag ska bara skjuta honom helt lite i nosen så att han faller ner. Och sen stänger jag honom i buren och låter honom springa på rullen. Jag tycker att Lotta ska skratta åt honom. Ganska riktigt. Där hoppade just en ekorre i den höga granen. Walter ställde sig under granen och spände bågen. Men ekorren hoppade från gren till gren och gömde sig långa stunder emellanåt. Walter gick omkring trädet, en hitåt, en ditåt. Men det ville aldrig passa att få ett gott sikte. Med en stod ekorren ett långt skutt. Vips var han borta i ett annat träd och försvann. Nej, nu är det bäst att jag skidar hem igen, tänkte Walter, ty smörgåsen var nu slut. På vägen kan jag träffa en skata, henne skjuter jag. Men ska jag ge henne åt katten eller ska jag spika upp henne ovanför stalldörren? Jag tror jag spikar upp henne. Det ser så ståtligt ut. Då säger Jonas, var gång han går till stallet, så är det skatan som Walter har skjutit. Nåja, det hade väl kunnat gå för sig om Walter träffat på någon skata. Men han råkade ej träffa någon och detta förtretade honom. När han kom hem tänkte han, jag ska skjuta till måls på hönshusfönstret så får jag se hur långt pilen går. Strax spände han bågen och paff, där flög pilen. Men han slog emot väggen och föll ner igen. Det vore väl märkvärdigt om jag skulle träffa fönstret, tänkte Walter och sköt ännu en gång och ännu en gång till. Slutligen träffade han. Bang, rutan gick sönder. Pilen for in genom fönstret och träffade Kuckeliku som satt där i sin oskuld och masade sig i solskenet. Kuckeliku! Skrek tuppen. Då blev Walter förskräckt och paltade av mycket tyst i sin kammare. Utan varg, utan hare, utan snöripa, utan ekorre, utan skata. Med fönsterrutans klingande i öronen och den olycklig Huckelikus mord på sitt samvete. Det dröjde ej heller länge innan där blev ransakning och dom. Läxan, ja hon var glömd och gick rakt åt skogen. Lena kom in och beskivade sig att tuppen låg i själatåget. Walter kunde ej neka. Han brukade dessutom aldrig ljuga. Nå, hur tror du det gick? Att börja med fick Walter smaka pappas goda rotting. Det brukades så på den tiden. Och det hade han för Kuckeliku. Men för läxan fick han den dom att sitta inne och läsa sina läxor hela nästa dag när gossarna fingo påsklov och roade sig av alla krafter det bästa de kunde. Jag tycker mig ännu se honom. Han sitter så sorgeligt i mods med handen under kindbenet och ser genom rutan hur de andra gossarna åka kälke där ute i himmelsbacken. Somliga har sopat snön från isen och åka skridsko. Nog ligger boken uppslagen och nog ligger där andra böcker bredvid. Men det smakar i unga herrn att läsa när tankarna kullrar om med kamraterna i snödrivan. Stackars Walter, varför skulle det just igår vara så vackert väder? Och varför skulle just Kuckeliku råka sitta i hönshusfönstret? Ingen kan så noga säga vart en gosse springer och vart en pil flyger. Bäst är att ej låta narra sig så länge läxan är oläst. Annars kan det väl hända vem som helst att han springer till skogs och skjuter ihjäl en tupp och får sitta i fönstret och se på
när alla kamraterna har roligt i snödrivorna. Slut på Walters sjätte äventyr. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Kapitel 7 av Walters äventyr av Zacharias Topelius. Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är allmän egendom. För mer information eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Walters äventyr av Zacharias Topelius. Walters sjunde äventyr. Hur den tappre Walter jagade vargar. Det var en gång om våren, lite före midsommar. Walter hade hört att i skogen var gott om vargar, och det tyckte Walter om. Han var otroligt tapper. När han satt i skolan mitt ibland kamraterna, eller när han satt hemma mitt ibland syskonen, brukade hon ofta säga: "En varg är ingenting för mig. Nog får det komma minst fyra." När Walter brottades med Klas Bogenström eller Fritjof Wederfelt och slog dem i backen, brukade hon åter säga: "Så här skulle jag göra med vargen." Och när han sköt bilen i ryggen på Jonas så att det smattrade i fårskinnspälsen, sade han återigen: "Så där skulle jag skjuta dig om du vore en varg." Visst tyckte somliga att han skröt en smula, den gossen. Men man måste väl tro honom efter han själv sade det. Därför brukade Jonas och Lena säga om honom: "Se där går Walter som skjuter vargar." Och andra gossar och flickor brukade säga: "Se där går den tappra Walter som ensam har kurage att slåss mot fyra." Ingen var så fullt övertygad därom som Walter själv. En dag gjorde han sig i ordning att bli en riktig buse för vargarna. Han tog med sig sin trumma som hade hål i ena skinnet sedan han klev på henne för att räcka en glas rönnbär och sin tändsabel som var något sönderhackad sedan han med otroligt mod högg sig genom en hel fientlig armé av stickelbärsbuskar. Han glömde ingalunda att beväpna sig ända till tänderna med sin rovbössa, sin sprättbåge och sin vederpistol. Han hade en bränd kork i byxfickan för att sota mustascher åt sig och en röd tuppfjäder för att sätta i mössan och se grym ut. Dessutom hade han i tröjfickan en fällkniv med benskaft för att skära öronen av vargarna sedan han slagit ihjäl dem. Han tyckte det var synd att göra dem så illa medan de ännu vore vid liv. Det passade så bra att Jonas for med spannmål till kvarnen och Walter fick sitta på lasset medan Karo sprang småskällande bredvid. Genast när de kom till skogen såg Walter sig försiktigt omkring om det kan hända satt någon varg i buskarna. Och han underlät icke att fråga Jonas om vargarna vore rädda för trumman. "Det förstås", sade Jonas, varpå Walter begynte trumma av alla krafter så länge det foro genom skogen. När det nu kom mot till kvarnen frågade Walter strax om där nyligen synts någon varg i grannskapet. "Ja, tyvärr", sade mjölnaren. "Sista natten har vargarna rivit ihjäl vår fetaste gumse långt härifrån. Där borta vid rian." "Jaså", sade Walter. "Mån tror de är många?" "Det kan ingen så noga veta", svarade mjölnaren. "Det gör ingenting", sade Walter. "Jag frågar bara för att veta om jag ska ta Jonas med mig. Nog rår jag ensam med tre, men är det flera så kan det hända att jag hinner slå ihjäl dem alla innan de springer sin väg." "Jag skulle i Walters ställe hellre gå alena. Det är hederligare", menade Jonas. "Nej, det är ändå kanske bäst att du kommer med", sade Walter. "Kan hända det är många." "Jag har inte tid", sade Jonas. "Och dessutom är det säkert är flera än tre. Dem sköter nog Walter ensam." "Ja", sade Walter. "Visst gör jag det, men ser du Jonas, om det är tre så kan det hända att en av dem biter mig i ryggen. Och jag kunde då få mera besvär med att slå ihjäl dem. Om jag bara visste att det är fler än två så skulle jag ej bry mig därom. Till dem tar jag en i vardera handen och luggar den värre än mor Susanna gjorde för mig själv." "Jag tror helt säkert att det ej är flera än två", sade Jonas. "Det brukar mest vara två när det riva ihjäl barn och gumsar. Nog luggar Walter dem utan mig." "Men ser du Jonas", sade Walter, "om det är två så kan det ändå hända att den ena slipper undan och biter mig i benet. Ty, ser du, jag är så stark i vänstra handen som i den högra. Nu kan du komma med och ta en duktig stake med dig ifall det verkligen är och två. Ser det bara en så tar jag i honom med båda händerna och kastar honom levande på ryggen. Och så får han sparka bäst han vill. Jag håller nog fast honom." "När jag tänker rätt på saken", menade Jonas, "så är jag nästan säker på att det är bara en. Vad skulle två göra med samma gumse? Inte räckte han till åt mer än en."
Men om du ändå skulle komma med, Jonas, sade Walter ånyo, ser du nog törs jag ta ihop med en, men jag är inte riktigt van ännu. Det kan hända att han river hål på min nya tröja. Hör nu på, sade Jonas. Jag börjar tro att Walter ej är så tapper som folket påstår. Först skulle Walter ensam slåss med 4, sedan med 3, sedan med 2, sedan med 1, och nu vill Walter ha hjälp mot den ena. Aldrig i världen går det för sig. Vad ska folket säga därom? Kan hända inbillade sig att Walter är en pultron? Det ljugade, sade Walter. Jag är inte alls rädd. Men det är roligare när man är 2. Jag vill bara ha någon som ser på hur jag klappar vargen så att dammet ryker om pälsen på honom. Nå, då kan ju Walter ta mjölnarns lilla fiken med sig. Hon får sitta på en sten och se på, sade Jonas. Nej, hon blir bestämt rädd, sade Walter. Och hur skulle det passa sig för en flicka att gå på vargjakt? Kom du med, Jonas, så ska du få skinnet och jag är nöjd med öronen och svansen. Nej, jag tackar, sade Jonas. Walter kan behålla skinnet själv. Nog ser jag nu att Walter är rädd. Fy, skäm ut honom. Detta gick Walters ambition för nära. Jag ska visa att jag är rädd, sade han. Och så tog han trumman, sabeln, tuppfjädern, fällkniven, rovbössan och vederpistolen och gick helt ensam ut på vargjakt i skogen. Det var en vacker aftonkvist och fåglarna sjöng i alla grenar. Walter gick mycket långsamt och försiktigt. Vid varje steg såg han sig omkring åt alla sidor om där händelsevis skulle sitta någon varg och lura bakom stenarna. Han tyckte alldeles att något rörde sig där borta i diket. Kan ändå vara det en varg? Det är bäst att jag trummar lite innan jag går dit, tänkte Walter. Brrr, så begynte han trumma. Då rörde sig åter något. Quack, quack. Och så flög en kråka upp ur diket. Strax fick Walter mod. Det är bra att jag har trumman med mig, tänkte han. Och så gick han med modiga steg allt vidare framåt. Snart kom han allt närmare rian där vargarna rivit ihjäl gumsen. Men ju närmare han kom, desto hemskare tyckte han att rian såg ut. Den var så grå och gammal. Vem vet hur många vargar där kunde gömma sig? Kan hända suttit det där ännu i en vrå, detsamma som ätit upp gumsen? Ja, här var alls ingen säkerhet. Ingen enda människa syntes i närheten. Det vore styggt att bli uppäten så här mitt på ljusa dagen, tänkte Walter vid sig själv. Och ju mer han tänkte därpå, desto fulare och gråare blev den gamla rian och desto styggare förekom det honom att bli vargarnas mat. Ska jag vända om och säga att jag slogs med en varg och att han slapp undan, tänkte Walter. Fy, sade hans samvete. Minns du icke att ljuga är den allra största synd både för Gud och människor? Ljuger du idag att du slagit vargen, så äter han bestämt upp dig imorgon. Nej, nu går jag till rian, tänkte Walter. Och så gick han. Men inte gick han alldeles nära. Han gick bara så att han kunde se gumsens blod som färgade gräset rött och några ulltappar som vargen rivit av det stackars kräket. Det såg rätt otäckt ut. Jag undrar vad gumsen tänkte när de åt upp honom, menade Walter vid sig själv. Och i detsamma gick där en kall rysning över hans rygg från tröjkragen ända ner i stövelskaftet. Det är bäst att jag trummar, tänkte han återigen. Och så började han trumma. Det lät illa. Där kom ett eko från rian och det lät nästan som vargtjut. Trumpinnarna styvnade i Walters händer och han tänkte, nu kommer det. Ja, riktigt, med detsamma syntes ett rödbrunt lurvigt varghuvud titta fram under rian. Vad gjorde nu Walter? Jo, den tappre Walter som ensam rodde med 4. Kastade trumman för 17 pinnar ifrån sig, tog till fötter och sprang det fortast han kunde tillbaka till kvarnen. Men ove, vargen sprang efter. Walter såg sig om. Vargen var kvickare än han och blott några steg bakom honom. Desto fortare sprang Walter. Men först skräckelsen fick makt över honom. Han varken hörde eller såg något mera. Han sprang över stockar, stenar och diken. Han tappade trumpinnarna, sabeln, bågen, vederpistolen. Och i den förskräckliga brådskan snavade han över en tuva. Där blev han liggande och vargen hoppade på honom. Det var en ryslig historia. Nu tror du visst att det är slut med Walter och alla hans äventyr. Det vore skada. Men blev ej så förskräckt, det var inte så farligt ändå.
Det var en beskedlig varg, den vargen. Nog hoppade han på Walter, men han ruskade honom bara i tröjan och nosade honom i ansiktet. Och Walter skrek, han skrek alldeles rosenbefängt. Till all lycka hörde Jonas hans nödrop, det var ju helt nära kvarnen. Jonas sprang dit och hjälpte upp Walter. Vad har hänt, sade han. Efter Walter skriker så rysligt. Vargen, vargen, ropade Walter, och det var det enda han kunde säga. Vilken varg, sade Jonas. Inte säga till någon varg. Akta dig, han är här, han har bitit ihjäl mig, jämrade Walter. Då började Jonas skratta. Ja, han skrattade så att skinnbältet kring hans mage hoppade och skakade. Ja, så, sade han. Var det den vargen? Var det den som Walter skulle lugga och taga i nacken och kasta på ryggen om han ens sparkade aldrig så mycket? Se bara lite närmare på honom. Det är ju vår gamla vän, vår egen beskedliga Karo. Jag kan väl tro att han hittat ett ben av gumsen vid rian. När Walter trummade kröp Karo fram och när Walter sprang, sprang Karo efter som han så ofta gör. När Walter vill rasa och leka. Hut, Karo, du skulle skämmas lite att ha skrämt en sådan stor hjälte på flykten. Walter steg upp mycket flat. Hut, Karo, sade han, både nöjd och förargad. Det var ju bara en hund. Om det varit en varg skulle jag nog slagit ihjäl honom. Nej, hör nu på, Walter. Lyd mitt råd och skryt en annan gång mindre, så uträttar han mera, tröstade Jonas. Inte är ju Walter någon pultron. Jag! Du ska få se, Jonas, när vi härnäst möter en björn. Det är så, ser du, att jag tycker liksom mer om att slåss med björnar. Ja, så, skrattade Jonas. Är vi där nu igen, kära Walter? Kom ihåg att det är bara pultroner som skryta. En riktig tapper karl talar ej om sin tapperhet. Slut på Walters sjunde äventyr. Uppläst av Månsbro, Helsingfors, Finland. Kapitel 8 av Walters äventyr av Zacharias Topelius. Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är allmän egendom. För mer information eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Månsbro, Helsingfors, Finland. Walters äventyr av Zacharias Topelius. Walters åttonde äventyr. Hur Walter sökte en skatt och ville bli rik. Borta i skogen låg ett litet torp och där bodde en gammal torpare med sin torpar Gumma. Han hade varit soldat i sina yngre dagar och slagit som en bra karl mot landets fiender. Men nu var han trött av ålder och alldeles grå i huvudet. Och så var även hans Gumma. Likväl arbetade båda två så mycket de förmådde på sin lilla kornåker och sin potatistäppa strax invid stugan. Och emellanåt sköt gubben orrar i skogen. Och Gumman band präktiga badkvistar av ungt björklöv vid sommarens början. Sådant sålde de i staden, och så fingo de pengar till tobak i gubbens korta masurpipa och litet kaffe i Gummans blanka panna på söndags eftermiddagen. Det vore stilla gudfruktigt folk, som icke gjorde någon människa för när. Likväl gick där varje hand att tala om dem bland folket i byn. Man sade att torparen kände en stor skatt som var nedgrävd i jorden någonstädes i skogen. Han ensam kunde säga hur man skulle komma åt skatten. Det hände väl också att en och annan i tysthet smög sig dit ut med hacka och spada och ville övertala gubben att tippa stället och sedan dela penningarna. Men då småskrattade den gamla soldaten och menade att nog hade han en skatt och nog kunde andra ha den skatten också. Men icke var den sådan som folket trodde. Och folket visste slutligen ej vad de skulle tro. Men alla vore ense därom att gubben visste en hemlighet som han ej ville ro ut med. Jonas, som tjänade hos Walters föräldrar, var annars en duktig karl, men han trodde på mycket skrock. Han brukade ofta berätta för Walter om kvällarna hur det här brann en drakeld i skogen. Och när någon såg den elden skulle han springa dit och icke se bakom sig och icke tala ett ord utan kasta stål på elden. Då skulle han få se en stor kopparkittel full med guldpenningar helt nära jordytan och den skulle han hugga tag i och knipa skatten. Men eftersom kitteln var mycket tung behövdes ännu andra konster för att få den riktigt fram ur jorden.
och detta kunde ingen annan än torparen säga hur det riktigt borde gå till. Sådant hörde Walter i stor spänning och tyckte det kunde vara roligt nog att få en hel kittel full med guldpenningar. Men jag undrar vad jag ska göra med pengarna, sade han. Man tror jag ska ge dem åt pappa. Det lär nog vara det bästa, svarade Jonas. Alltid blir det något råd för den saken, bara Walter först får tag i kitteln. Det är inte så lätt som Walter tror. Nog får jag tag i kitteln, menade Walter. Vet du, jag är rysligt stark när jag riktigt hugger tag i något. Dessutom ska jag taga torparen med mig. Pappa ska gömma pengarna åt mig tills jag blir stor. Och sedan ska jag göra märkvärdiga saker. Först ska jag bygga ett stort slott med silvermurar och guldportar. Där skulle vi alla bo. Och du ska också få en kammare, Jonas. Sedan ska jag köpa mig vackra hästar med granna sadlar och remtyg och en förgylld vagn. Då ska jag köra och du ska få stå bak på, Jonas. En båt ska jag ha med granna segel och flaggor. Mycket bättre än Lunkentus. Och de bästa kälkar och skridskor och bollar som finns i hela världen. Var dag skulle vi ha plättar till middagen. Dessutom ska jag ha en förgylld trumma och en lång sabel och en riktig bössa med kruthorn och kulor och knallhattar. Och med den ska Walter skjuta vargar, inföll Jonas lite försmedligt. Det kan nog hända, svarade Walter en smula förlegen. Inte är jag rädd om det också vore en björn. Nej, nu är Walter på skryt igen, sade Jonas. Kommer han ihåg hur han sprang undan Karo? Jag är säker på att det ändå blir pengar över, skyndade Walter att säga. Jag kunde väl köpa kringlor för resten. Men det är inte så visst om jag orkar äta upp dem innan de torkar. Då vore det bättre att bygga en ny stuga åt torparen och köpa åt gumman en ko, sade Jonas. Det skulle nog behöva det. Och dessutom finns så många fattiga barn utan kläder och mat. Det var bra att du kom ihåg det, Jonas, svarade Walter. Stugan ska jag bygga och kon ska jag ej glömma. Alla små fattiga barn skulle få kläder och mat. Men Walter har inga pengar ännu, inföll Jonas. Jo, sade Walter, det är så gott som om jag hade dem redan. Endera dagen går jag till torparen. Kom med du, Jonas, så blir vi tre. Det är bättre att vara flera när det är mörkt i skogen. Jag har inte tid, sa Jonas. Walter kan nog gå ensam. Lycka till. Tack ska du ha, sade Walter. Nu hände samma kväll att Walter var ute i hagen för att söka sig en god rönnkäpp till Metsbö. Och snickarens lilla Maja var också där för att snärja en ris till söndagen, till det var en lördagskväll. Walter gick och tänkte på den stora kopparkitteln och sitt nya silverslott och torparens nya stuga och kon och alla de fattiga barnen som skulle få mat och kläder. Jag undrar om ingen drakeld synes i skogen, tänkte han. Ja, nätt och jämt, bäst han tänkte det. Såg han en stor eld lysa där borta mellan träden? Jag menar att lilla hjärtat begynte klappa. Det är bestämt en drakel, tänkte han. Jag ser ingen rök, och sådana eldar brukar aldrig röka. Vill du komma med mig till torparen, Maja? Frågade han. Jag vet ej visst om jag hittar dit. Saken var den att Walter hittade ganska bra, men han var ej säker, därför att han ej tyckte om att gå ensam i skogen. Vänta lite tills jag har förklädet fullt med en ris, så kommer jag med, sade Maja. Jag ska ändå gå där förbi när jag går hem. Nå, bra. Walter väntade och såg på elden som blev allt större och så gingo barnen. Om en liten stund kom hon dit till stugan och emellertid skymdes den stora elden av träden i skogen. Adjö nu, sade Maja. Adjö med dig, sade Walter. Och så gick han in i stugan. Rätt dristeligen trädde han in. Inte var han rädd för en gammal torpare. Men något förlegen blev han när han såg gubben så lugn och andäktig läsa högt för sin gumma ur en stor bok. Knappt hade Walter mod att säga sitt ärende. När han nu en gång var där, så måste det likväl fram. Kära far, sade han, har ni sett den stora drakelden som brinner i skogen? Gubben såg upp från boken och betraktade Walter med en förunderligt vacker och nästan skalkaktig blick. Jaså, sade han utan att visa någon undran. Hur vet lilla herrn det? Jag har sett den, ropade Walter ivrigt. Kom ut så ska ni få se den. Bara vi går ett litet stycke på vägen. Tror lilla herrn det? Nå, då ska jag väl komma med honom för att se, sade gubben. Ja, kom bara. Kom nu strax, sade Walter. I det han drog gubben med sig ut på trappan och sedan längre ut på landsvägen. Inte säger jag någon eld, sade gubben. Vänta lite. Nu ser vi honom strax bara vi kommer upp på backen, försäkrade Walter. Riktigt, så var det.
När de kom upp på backen såg de både den samma stora elden som Walter sett lysa mellan träden. Den hade nu stigit högre och höjt sig ända till trädtopparna och var stor och rund som ett vagnshjul. Walter stod där både flat och förvånad. Det som han trott vara en eld, det var fullmånen som gick i aftonens stillhet upp över skogen. Och så här långt har lilla herren sprungit för att se på månen, frågade torpargubben. Det var märkvärdigt, sade Walter förlegen. Månen såg precis ut som en drakeld. Vad menar lilla herren med en drakeld? En sådan eld som brinner över en skatt eller en jordgömma. Nå, då är visst månen också en drakeld, sade gubben. Han lyser alla nätter över jordens skatter. Han är ett återsken av solens anlete, som skiner över hela världen och över dagens arbete. Vad är det för skatter som månen lyser på? Frågade Walter nyfiket. Han lyser jordens vila, arbetarens sömn och samvetets lugn, sade torpargubben. Arbetet är en härlig sak. Det håller kropp och själ raska och ger oss med Guds bistånd dagligt bröd. Men efter arbetet är också vilan en härlig Guds gåva. Månen är nattens öga som vakar över människans frid. Walter lyssnade fundersamt, men hans huvud var så fullt av jordgömmar och drakeldar att han inte så fort gav med sig. Kära far, sade han, nu vet jag ändå att ni kan visa mig en skatt här i skogen. Bara jag blir rik ska jag bygga åt er en ny stuga och ni ska få en präktig ko och alla fattiga skulle bli rika. Menar han det, sade åter den gamle torparen. Nå då ska jag säga honom att jag vet verkligen en stor skatt och därav blir alla fattiga rika. Walter spände upp ögonen. Var har ni den, kära far? Kom så går vi nu strax att söka skatten. Inte behöver vi gå så långt, sade gubben. Den skatten har jag hemma i min stuga. Har ni den hemma i stugan och får jag verkligen se den nu strax? Ja visst, kom med bara. Så gingo de tillbaka till stugan och Walter såg sig förundrad omkring om det händelsevis skulle blänka något silver och guld i de mörka vråarna. Men stugan var så fattig, det stod bara en spis och en säng och en bänk och ett bord och en gryta och en spinnrock. Och på väggen hängde en bössa och en yxa och en gammal sabel och ett skinnbälte. I mörkaste vrån var likväl någonting som blänkte likt eldkol och det tyckte Walter så hemskt ut. Men vid närmare påseende var det två ögon av en gammal grå katt som lurade på möss vid ett hål i golvtiljorna. Nå, var har ni er skatt, kära far? Frågade Walter, när han icke såg något tecken till det omtalade stora kopparkitteln. Här, sade gubben och ledde Walter fram till det lilla bordet, där bibeln låg uppslagen på lördagsaftonen. Här är min och alla människors största skatt, och det är Guds ord. Av den skatten blir alla fattiga rika, alla sorgsna blir glada, alla olyckliga och bedrövade på jorden får därav en evinnerlig hugnad. Inte behöver man söka denna skatt i mörka skogen och gräva förgäves i jordens grus, så som de snikna människorna gör, när någon inbillat dem att de i hast kunna få timlig rikedom. Till denna skatten kommer till oss i den heliga skrift och i gudeliga böcker och i salmer och Guds ords predikan. Vi får den för intet och bliva därav rika för evig tid, allenast vi själva vilja, men många vilja det icke, utan äta sig mätta och söka guld och förbliva likväl beständigt fattiga i sina själar. Ty av silver och guld är ingen rätt glädje, utan mycket mera bekymmer och flärd och ett oroligt samvete. Men av Guds ord är en rätt innerlig tröst och glädje i liv och död, så att de som hava den skatten är och glada och rika i all sin timliga fattigdom, ty de är och Guds barn. Och de heliga änglar bevara dem för all nöd och fara. Se, den skatten skulle Walter söka. Det vore mycket bättre än att springa efter oförståndiga människors prat och gräva i jorden efter kopparkittlar som kanske aldrig har funnits. Walter började gråta. Finns här då alls ingen skatt i skogen? Frågade han. Det kan väl hända, sade gubben, att människor fordom, när här i landet härjade krig och fiender, har nedgrävt sina ägodelar i jorden och sedan dött bort innan de fått tillfälle att gräva upp dem igen. Väl händer också ibland att bonden hittar i jorden silverpenningar och annat sådant som icke förstöres av rost och fuktighet. Men vad folket pratar om drakeldar och sådant är vidskepelse som en klok människa skrattar åt.
Kom hit så ska jag visa vad jag en gång hittade där borta i skogsbacken. Därpå tog gubben fram från en hylla ett stycke gammalt järn, som var så förtärt av rost att man knappast mer kunde se vad det varit i tiden. Se, sade han. Denna rostade järnbit har fordom varit ett svärd, och det måste ha tillhört någon hög och förnem krigsman, eftersom man ännu kan se att det var inlagt med guld på fästet. Det har kan hända varit en mäktig konungs eller hövitsmans svärd, med vilket han dödat många fiender och underkuvat länder och folkslag. Sådana saker ska man gömma som lämningar från forntiden. Men nu är den mäktige konungen länge sedan död, och hans ben multna i jorden, och hans namn kan hända för alltid förgetet, och hans svärd är förrostat och ligger bland annat skräp på en torpares hylla. Den samma konungen hade kan hända ett gyllene slott och kamrar, fulla med silver och guld och granna kläder och denna världens hovor. Detta allt är nu förskingrat och förgånget. Det har brunnit i eld och sjunkit i sjön och förtrampats i jorden, så att icke en enda bit är kvar därav. Men den samma konungen hade kan hända också Guds ord ut i Bibeln, fastän han kanske ej brydde sig därom, utan han let kan hända den heliga boken ligga på en skräphylla, liksom hans svärd nu ligger, och tyckte att han hade andra skatter som vore långt mer värda. Dessa skatter är nu borta som en rök, men det samma eviga Guds ord är kvar, och det förgås icke och rostar aldrig, ej heller brinner det i eld, eller sjunker i sjön eller förtrampas i jorden, utan är i tidernas tider beständigt detsamma, fullt av nåd, sanning och rikedom. Vad tror nu Walter därom? Vad är bättre, att vara fattig och hava en skatt i Guds ord, eller att vara rik på egodelar som förgås och icke hava någon arvedel i det himmelska goda? Walter svarade icke. Han tyckte det var så underligt att höra den gamle torparen tala så. Aldrig hade han trott att en fattig man kunde vara på sitt sätt så rik. Det förekom Walter, som vore han själv mycket fattigare än torparen. Jag går nu snällt hem igen, så ska jag följa honom ett stycke på vägen, yttrade gubben. Gå hem och kom ihåg vad jag sagt. Tag månen till ett märke så att varenda gång Walter ser månen lysa, så tänker Walter vid sig själv. Se, där är den samma månen efter vilken jag en gång sprang som en liten narr när jag ville gå att söka skatter i skogen. Då fick jag veta att det finns en skatt som är mycket bättre än alla andra, och den skatten är Guds ord, och den vill jag söka, så blir jag rik för all min tid, och rikare än mången konung ute i sitt gyllene slott. Så var det. Slut på Walters åttonde äventyr. Slut på Walters äventyr av Zacharias Topelius. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland.